Hej allihopa, i denna video tänker jag visa bland annat den här klänningen och två andra klänningar. Och jag vill bara säga varför vi inte har lagt ut så mycket videos. Det är för, vad ska jag säga, alltså hur ska jag säga, alltså jag har jobbat i 3 veckor. 3 veckor i början på sommarlovet liksom. Filly har jag ingen aning om varför hon inte har gjort någon video. Jag tror det är för att hon inte har internet hemma och kan ladda upp. Jag har ingen aning. Det är liksom lite anledningen till varför vi inte har gjort någonting under typ sommaren. Ni hade också sett mig 2 gånger. Jag gjorde en Get Ready With Me. Den 9 juni. Och idag är det 12 juli. Och jag gjorde en... Jag la ut en video på när jag sjöng för min pappa på hans bröllop. Men här kör vi. Nu kör vi igång med klänningarna. Första klänningen ser ut så här. Den går hit som sagt. Ja, som ni ser. Den är så här, vänta nu ska jag se. Den är så här pösig här på sidan. Vilket jag gillar. Man ska inte ha BH-band, jag vet. Nu har jag det i alla fall. Så här ser den ut här bak som där fram. Och den har liksom bara så här typ, vet inte vad man ska säga, ni ser det här glansiga. Jag har bara det liksom, här framme. Det är det. Så ser den ut. Jag tycker om den skarp mycket. Det är inte bara för att den... Vänta. Ja. Inte, ni får ta att det ligger kläder här. Jag har det stökigt just nu och jag orkar inte flytta det här. Ni får ta det. Jag tycker om den här klänningen. Inte bara för att den sitter liksom så här spiktajt, utan den är ändå så här typ stretchy. Eller ja, ni fattar vad jag menar. Den sitter, alltså, den sitter inte så här. Jag kan inte andas. Den sitter liksom inte så, utan ja, ni ser. Den sitter, men den är ändå liksom så här elastisk, heter det. Så heter det. Vad fan, ja. Vi kör igång på den rosa klänningen jag hade, som jag la ut en video på den för ett tag sedan, när jag sjöng på min pappas bröllop. Så den kör vi på nu. Så, oj, nu får inte hela jag plats. Så här ser denna ut. Nu får jag stå lite på. Den ser ut så här. Den är, den är väldigt så här, när man snurrar. Och den går ner till mina knän. Och den här hade jag då på min pappas bröllop. Det var för några helger sedan. Och jag vet. Klaga inte, okej? Okay? Man ska inte ha BH-band till detta heller, jag vet. Men det skiter jag i nu. Jag tycker om den också. För att den sitter tight över, alltså bröstet. Alltså ni ser, den sitter ju tight. Den här biten liksom. Och sen är det liksom luftig resten, vilket jag tycker om jättemycket. För att då jag känner typ så här, jag kan andas i den och den sitter inte tight. Alltså den är sommarklänning liksom. Den är liksom lite mer så här, man kan ha den om man går ut typ så här till stranden alltså. Nej, kanske inte stranden, men ni fattar. Man kan ha den liksom, man kan inte ha den direkt till vardags som den andra klänningen. Man kan mer ha den så här typ lite finare middagar och lite sånt. Middagar. Ni fattar. Så här ser den ut. Så här. Jag får stå på tå för att ni ska se. Same shit different name. Och nu tycker jag att vi tar till min favoritklänning som jag älskar så fucking mycket. Jag vet, jag ska inte svära, men jag älskar den så fucking mycket. Så, och det här är den, alltså sista klänningen. Den går hit, den är väldigt kort. Ja, och så här ser den ut då bak till. Den har lång, alltså lite längre armar, lite mer typ urringat, alltså ja, ni ser, lite mer urringat. Den är kort, men den är snygg. Alltså, ni ser, den är lite så här glittrig. Ja, jag vet inte. Den är liksom så här lite glittrig. Och den, ja,
den sitter också, tycker jag. Men, alltså det finns en negativ grej med den här. Det är, alltså när man har den så måste jag alltid liksom dra ner lite längre där bak. För då känns den mer bekvämare än när den åker upp. Men jag älskar den här klänningen, som ni ser. Sitter den så här på mig. Just, telefon. Ja, det är den. Så som den ser ut. Alltså så här sitter den och ja, ni fattar. Och nu tänkte jag berätta om varför jag köpte klänningarna. Hur mycket de kostade. Och då vad jag tänker, alltså använda klänningarna till. Det första, vad sa jag? Varför jag köpte dem? Ni säger jag helt borta. Varför jag köpte dem? Det var väl lite mer så här för att, alltså de klänningarna jag har hemma, de, alltså jag tycker inte det är liksom jag. Hur man ska säga. Jag kände jag behöver förnya min garderob. Alltså med klänningar. Jag har jättemycket klänningar, jag vet. Men de här tre är liksom det bästa jag har köpt. Alltså verkligen det bästa jag har någonsin köpt. Eller hur mycket de kostade? Jag betalade 400 spänn för alla tre klänningar. Så en för 200 och två för liksom 100. Och vilket jag tycker är ett väldigt, väldigt bra pris. Inte bara för att hon är liksom min barndomsvän, utan överlag för att de här tre klänningarna, de är liksom superduper fina. Liksom, jag har prövat dem här några gånger när jag har varit hemma hos henne. Och bara, åh men kan inte jag få dem eller få köpa liksom så. Och då har det varit, nej alltså jag vet inte. Och nu så när jag sov hemma hos henne senast, så sa hon det, nej men alltså jag ska sälja dem. Så är det någonting du vill ha så pröva på liksom. Och då hittade jag de här tre och jag bara, thank god, I love you liksom. Så det var lite därför jag köpte dem. Och ja, alltså jag kommer använda klänningarna liksom mer för typ fest. Typ det här är mer en sån här partyklänning typ. Den rosa är lite mer så här fin middag eller bröllop eller lite sånt här. Och den svarta kan man mer ha, den andra svarta då, kan man liksom ha lite, aj. Den andra svarta kan man liksom ha lite mer till typ så här vardags. Alltså man kan ha den i typ skolan. Alltså visst, man kan ju ha den här och den rosa i skolan också. Men det är lite mer så här, den rosa är väl lite mer så här avslutnings, sommaravslutningsklänning liksom. You got it liksom. Så det var lite varför jag köpte dem. Och nu vet ni priserna och sånt. Alltså, dock vet jag inte riktigt vart hon har köpt alla de här klänningarna. Det kanske hon kommenterar, jag vet inte om hon kommer ihåg. Jag vet inte var hon har köpt dem, men jag har i varje fall köpt dem av henne. Så nu vet ni det. Och tack för att ni tittar på den här lilla haul-videon eller vad man ska säga. Hoppas att ni gillar det. Om ni vill ha typ fler haul-videos eller något. Eller om jag ska visa några andra av mina alla klänningar jag har. Så dela videon. Eller ge den här videon en tumme upp så jag vet. Och ja, you got it. Liksom, dela videon, prenumerera på kanalen, gilla videon, kommentera. Så ses vi i nästa video. Challenges, tags, random videos, beauty videos, oj.